Och ni får ursäkta mitt ansikte, men så här ser jag ut nu för tiden. Det är inte alls lika illa som, ja, ja som i år kanske. Så rödheten har ju nästan lagt sig helt. Vi ser ju att jag är ganska röd i jämförelse med halsen. Så ja, för typ 2 månader sedan var jag som en tomat. Så det har blivit bättre. Till dagens video har jag köpt hem några grejer ifrån Essence, märket Essence, deras kollektion Love Luck and Dragons. Så de här produkterna har jag köpt. Vi kommer gå igenom dem lite närmare under stegen. Och jag har faktiskt köpt dubbelt av allting. Så jag har 2 till. Olika av de andra produkterna. Så det är, jag tänkte att det skulle få gå till någon av er. Så i beskrivningen så ser ni hur ni kan vinna de här. Tänkte det kan vara lite kul med en liten giveaway så här igen då. Vi vill börja med de här eyepatcherna. Väldigt tjusiga förpackningar. Så jag tänkte testa dem först. Och det enda jag har gjort är min hudvård och lagt på en, vad heter det, primer. Så vi börjar med de här. Så ser de ut. Har de på. Vilka snygga. Det är liksom en drake. När jag provar Essence eye patches, alltså de är härliga, men det är som i den här formen, de är ganska tjocka. Men de sitter ju, eller ja, nu kan jag inte svara på hur de här är, men de andra sitter ju. Ja, snyggt. Men jag tänkte jag låter dem sitta ett tag och sen kommer jag ta på mig lite foundation, så går vi vidare till nästa lilla steg. Så där, då har jag bara lagt på lite bas och ögonskuggsbas. Jag kan ju säga att de här eyepatcherna, de var väldigt, alltså de var jättekalla och sköna på huden. Och det kändes bra. Mer än så kan jag inte säga. Ögonskuggspaletten, ser den ut i alla fall. Väldigt tjusig. Och så ser den ut inuti. Gör den. Och jag tänkte, eftersom jag har en eyeliner också, så kommer jag nog göra mot lite. Jag är ju sugen på den här rosa. Men jag tror det blir lite brunt och sådär. Eller ja, vi får se. Och så är det lite snyggt. Alltså det är ju liksom drakar tryckta i här också. Och ja, alltså Essence är ju inte så superdyrt, men jag tycker det är ett roligt märke. Så ja, om ni inte har provat Essence, så var med och tävla om produkterna. Alltså, titta. Wow. Ja, men vi tar inte den idag. Här är några. Oj, nu var jag lite rosa där. Och så här är sista lilla. Jag har haft en servett. Jag har en servett. Och så tar jag den här längst upp på hörnet. Eller? Jo. Det gör jag. Oj. Ja, ja. Väldigt pigmenterad. Var den? Den här penseln tyckte jag inte om. Vi tar den annan. Alltså den är typ brun lila på något vis. Thank you.
Och jag tänkte, oj vad mörkt. Jag tänkte om jag skulle försöka mig på ett kattquiz. Jag har liksom aldrig tagit mig an och gjort det med typ, ja, nu kommer jag nog ta ögonskuggspås kanske. Jag tror jag bara lägger den här ljusare lite längst upp. Och sen får vi se. Jag tror jag bara kör så enkelt. Så. De är ganska pudriga. Är de. Blända fint här. Det där längst upp här. Faktiskt. Jo. Jag ska ta en nu. En fluffig fluffa. Gnugga lite. Längst ut här. Någonting. Till att börja med. Jag har ju trillat ner lite, men inte så farligt. Jag tycker ändå skuggorna är fina. Och det kommer ju färg liksom. På någon palett jag har, då får man ju alltså bara packa. Men det blir ingen färg ändå. Nu ska jag försöka mig in på ett kattquiz. Tror jag. Jo, det ska jag fan. Lägg ut lite concealer. Ta en liten pensel. Hur rakt det är, det får vi se. Vi tar sådär så länge så får vi se. Kanske inte så rakt då, men alltså för att vara första gången så. Ja, det är första gången. Vi får se hur det här blir. Det är inte sådär superperfektionist rakt, men det är en början. Det är ju inte spikrakt och sådär, men jag är fan nöjd alltså. Ta skimmer. Det här var verkligen skimmer som man behövde ta med fingret. Vad det är. Jag ska då i alla fall ta på lite mascara. För jag tror jag skippar den här guldiga eyelinern. Det liksom passar inte riktigt in i min lilla rosa lilla look här. Så jag ska ta på mascara och lite så och under. För jag har ju faktiskt de här två produkterna kvar. Men nu är jag klar med ögonen. Och alltså, jag tyckte det var fint ändå, faktiskt. Eller ändå, ja men det var fint. Ändå. Så, ja. Ta fram mig lite till. Så. Ja. Så det var den lilla paletten i alla fall. Så vi går vidare på. Då är det en liten lip and cheek tint. Och jag tänkte att jag skulle. Just det, jag har ju ingen bronzer på mig. Ja men skitsamma. Lägger på lite. Lip and cheek tint. Bara för att prova. Blopp. Jag tror inte de här heter något speciellt.
01 wild but cute but wild står det. Så jag lägger väl ut lite på handen. Lite färre blir det. Man ser ju skillnad. Lite glossy gloss. Så där var det lite mer så markant. Lite rosa. Vi får se om den torkar ner någonting då. Ska vi se då. Den var ju väldigt glossy. Som ni ser, jag har ju ganska matt bas. Eller ganska, jag har matt bas. Så man såg ju verkligen att det var glossy glossy. Men nu har inte jag någon bronzer. Det glömde jag ta på. Men vi kör så här bara. Får se om den torkar ner. Det känns inte så mycket. Heller så. Lite gloss i gloss. Sen har jag ju ett läppstift då. Från samma kollektion. Och det är 01 Energy Level Dragon Like. Står det. Så vi tar på den. Så är färgen. Och se om det här passar. Kör. Det var ett väldigt behagligt läppstift. Var det. Väldigt behagligt. Det är creamy lipstick står det. Nu ska jag ta ur håret. Nu har vi ju testat allting här så var det. Alltså jag är lite nöjd över mitt lilla cut crease ändå för att och även att jag lyckades dra upp skuggan så pass mycket som jag har gjort idag. Det brukar jag inte göra. Så yay. Ja. Jag skulle bara fixa håret också då, men ja, så här var det i alla fall. Ja. Så det var i alla fall Essence lilla Love Luck and Dragons kollektion. Och som sagt var, ja, jag provade ju inte eyelinern för jag tyckte inte kanske guldglitter skulle passa in här. Men vi tar upp de här, ska se om jag får upp allihop. Då är det ju en som ha chans att få hem dem här. Så kolla beskrivningen för att vara med i utlottningen av Essence lilla kollektion Love Luck and Dragons. Och jag hoppas ni tyckte om videon och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Och jag har en till kollektion från Essence. Har jag också som jag tänkte testa. Det är chili vanilla. För den kommer snart på kanalen också. Men glöm inte att vara med. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!